Tar du tak i dine sjæl? Hva? Gjør din hale til et lys show. Spør du hende om det? En færgerik dans då og då. Hva gjør du nu? Du? Det gjør jeg. Ingenting kan gå skjeis. Et helt kaleidoskop til deg. Gobi. Varenda stund en ny. Det vidunderlig. Har du sittet stille litt? Sett den sväva genom rymden. Inte ditt. Med vita skyer och blå. Nej. Där, helt rått. Se den förandra sig. Den spinner, snurrar om igen. Den rullar vidare. Liksom ett stjärneskud, hej, hej. Kan hade allting blir som förr. Se på den värld som omger dig. Äventyr bakvärd sving. Bara husk hvert sekund i en chans till någonting nytt. Yeah. Så har du känt dig rädd ibland? Vill ge upp och bara gråta? Gör mina dagen tung och svär? Ja, jag med. Men släpp den tid som flyt. Grip ögonblicket som du har. Ta det med. Vet så väl. Det kan bli till ett stjärneskud.